Välkommen till Monkey Talks. Och ni har tagit chansen att fråga de här fyra genierna om relationer. De bästa människorna är ju människorna med ångest. Och det känns som att just det här yrkesångesten flyttas fram hela tiden. Att Amanda, du är ju också feminist, bara att du inte vet om att du är det. Då vill man ju bara säga, men sluta. Men det är ju så himla lätt att säga, men så svårt att göra. Tror man bara måste så här inse att man är värd bättre. Jaha, det här livet var ett helvete då. Jag tycker ändå att man kanske ska våga ta tjuven vid hornen. Men man kan diskutera också.